Det blåser mycket till det. Mycket. Käften! Den kan vara vad som helst, den är mycket sällsynt. Var tysta nu då. Jag har hittat en kotte. Vi går in i den patrician. Vi har haft mycket otur idag. Vi har inte hittat några tyska dvärgsniglar, men vi får nöja oss med det lilla. Vi får leta vidare. Jag tycker jag ser spör framöver. Ja, det stämmer. Det verkar vara en sällsynt art. Jag har aldrig sett den förut. Kan det vara en ulv? No. Det är en stor snigel. Mycket stor. Mycket stor. Titta. Mycket stor. Det är en så kallad flaurepower. No. Paus. Idag har vi haft mycket otur med lyckan. Vi har inte hittat några tyska dvärgsniglar, så vi får... Titta, det verkar vara spör här framme. Ja, det stämmer. Det är stora spår. Jag har aldrig sett något sånt enormt. Aldrig? Aldrig i hela mitt fantastiska liv. Stora träd. Stora träd. Och jävlar vad det skakar! Jävlar det står! Det står spräng! Det är något jävligt stort det här, grabbar. Det är något stort. Det är mitt livsupptäckt. Nu måste vi springa. Jag tar på hatten! Min hatt! Det största jag någonsin har sett. För fan vad äckligt det var. Ja, synd att Anders var kameraman stryk med. Ja, det var riktigt sorgligt. Det känns ända in i hjärtat. Anders, jag tippade min hatt också. Den är ju Italien. Fy fan. Det var det största jag någonsin har sett. Jag blir helt fascinerad av den stora sak. Vi måste rapportera till högverket. Ja, högverket kommer att bli mycket fascinerad. Fy fan, det blir så lätt på den skiten. Ja, nu har vi kommit till dagens tittarfrågor. Men ja, vi får köra på en trots det farligaste med i skogen. Vi blir alla inbjud för Anders, vår medkamrat som står upp med förbannade sniglar. Dagens första tittarfråga kommer från en liten tjej från Gävle. Hon undrar vad detta är för orsak och varför den har uppför vattenfront. Frontimmer. Detta var ingen anka. Detta var en så kallad säl. Det är en korsning mellan en spansk krokodil och en svensk mullvad. Ja. Dess känsliga anatomi och mycket vackra utseende. Mitt naturen finns med. Hej då. Here comes the coolest combination between Al Azim, Dr. Aban and Adam Tenster. Here it goes, that's my cool man, I can't take it all. Adam Tenster, me know say you cool. Come follow me nine at the cool and the shower. Here it goes, that's my cool man, I can't take it all. Adam Tenster, me know say you cool. Come follow me